vi har ändrat våra planer. Sen ändrade vi våra planer igen. Och sen så ändrade vi våra planer igen. Det är så oklart, hör ni hur oklart det här är. Välkommen till roadtrip spontaneous as AF. Jag tror det faktiskt. Fan, folk tror att vi är fattigrappar som håller på att leta badhus och får på duscha. Tar vi oss ner här igen då. Sådär. God morgon mina finisar, jag hoppas alltid kan ha någon mer för det med mig i alla fall. Just idag, välkommen tillbaka till vår lilla taktältsserie. Idag, förhoppningsvis, är det här sista natten vi alltså, behöver sova i underställ, regnjackor. Eller vi sover inte i regnjackor, men ni förstår, vi lämnar Sverige idag på lite obestämd tid. Vi har inte riktigt bestämt hur länge vi ska vara borta än. Och jag ser så för mycket fram emot idag. Alltså jag är så taggad. Så vi ska packa ihop allt. Vi ska fortsätta prata. Let's do it. Number one victory royal. Hej mitt hjärta, vill du ta en pink? Kan matte bära ner dig? Det är ju faktiskt lite kul nu. För att nu har vi kört lite ombytta roller. För att jag har vaknat upp först senaste två dagarna. Så igår och idag är jag den som har vaknat upp först. Jag är sömntutan av oss två. Så att mister håller på och packar i ordning uppe i... Vad ska man säga? I tältet. Kupén höll jag på att säga. Det är ju nästan lite fel. Taktältet. Men jag springer runt som en yrhöna. För jag vet ju typ inte vad jag ska göra här nere. Så att jag är med så här. Jaha. Här har vi tält. Jag känner typ såhär, jag gör lite manliga saker. Jag kollar, ja men den här sitter bra älskling. Det är nu jag kan erkänna och säga att jag har aldrig besökt Malmö utan att antingen regnar eller blåser på oss. Och alltså i natt, det har regnat och det har blåst. Gud nåde. Men vi har tömt tältet och vi är redo att fälla ihop det. Men hörru du, det där gick ju skitbra. Ja, vi kom ju ut i alla fall. Jag var lite orolig att det ska ta oss ut faktiskt. Men för att summera upp vårat liv just nu. Vi har ändrat våra planer. Sen ändrade vi våra planer igen. Och sen så ändrade vi våra planer igen. För vi håller på och väntar in liksom meddelanden från bekanta till oss. Ifall vi får parkera lite höger och vänster. Men fokuset just nu är att vi funderade på. Först ifall vi skulle ta färjan. Vad blir det? Trelleborg, Travemünde, Rostock. Håll på här i ett. Men... djurhytter etc etc är typ omöjligt att få tag på. Så vi ska köra via Danmark. Så vi ska ta oss över bron Malmö Danmark. Ja, Jyllandsbron. Ja precis. Och då ska jag förköpa det här i då planen. Hur man nu gör det? Alltså det är så fint med när träden går upp så här över vägen. Jag tycker det är så vackert. Visions of you and me, so happy. It's over now, you're gone away. Still I can feel your energy. Someday, your DNA, oh babe. Just be fooled. Why you wanna see me so cut up? More than I'm asking for, it's all because of you. Don't you take my sweetness for a weakness, baby? Yeah, love or lust, I don't wanna fuck this up. Tell me what you need, girl. You know I put my all in you. When you're not here, I'm calling you. If I die, I'm haunting you. Yeah. Why you wanna see me so cold? Sen vi var i Sverige och vi har under den tiden lyckats resa igenom hela Danmark. Och vi sitter just nu på färjan över till Tyskland. Och vi ska komma till Puttgart.
Men, alltså vi har försökt förstå oss på skyltarna i Danmark. Det är lite speciellt. Men det är lite sjögång ska jag säga. Så det guppar en hel del. Men det har faktiskt gått på riktigt, riktigt bra. Jag har fått gjort lite redigering, suttit med liksom vloggar och liknande. Även såklart lite jobb. Mister har väl något på kök. Du är så duktig du. Men vi har faktiskt inte ätit någon frukost än. Och vi har ju bara brassat på. Eller vi åt ju en macka med lite räkost och typ drack en kaffe i bilen. Det är det vi har fått i oss idag. Klockan är 11. Så nu tänker jag att vi kör. Vi hittar något rastställe så fort vi kommer av. Och sen så ska vi göra någon större lunch eller liknande som blir lite äggmacka eller någonting. Äggmacka. Super. Alltså det är ju ändå lite vågor skulle jag vilja säga. Alltså de ser större ut i verkligheten än vad de gör på film. Och du är världens bästa tjej, mitt hjärta. Du är så duktig. Matte är så imponerad över dig. Nej, men. Nej, usch verkligt. Jo, men då var vi i Tyskland då. Bra jobbat. Nu är smärtgränsen nådd för att äta lite mat, känner jag. Vill du komma ut? Hej, duktiga tjejen. Men hörru du, gud vad bra det blev med campingstolar då. Det var ju jättefint. Jag kunde ju få blåsa lite mindre, känner jag. Här har vi då våra nya kyl också, som ni fick se oss köpa sist. Supernice. Masterchefen är igång. Det blir ju svinfin. Får de ha vårat ägg? Men alltså, är jag töntig om jag säger att det här ser sjukt nice ut? Alltså det här ser ju lyxigt ut. Det ser ju som att vi har det jättebra. Vi har det jättebra. Det ser inte bara ut att vi har det, men vi har det. Vad säger du, Fäcknis? Har vi det bra? Jag är bara glad att du får vara med. Nej, men hur långt har vi tagit oss nu? Vi har väl ändå kört kanske en timme in i Tyskland. Ja, ungefär. Och vi har cirka 5-6 timmar kvar till destinationen som vi har tänkt att vi ska liksom övernatta på helt enkelt. För att vi har ju lagt om och lagt om och lagt om våran rutt. För först var ju planen att vi skulle till Paris för att hälsa på en tjejkompis till mig. Men jag ska inte säga att hon var upptagen, utan jag tänker säga att hon slutar svara ifrån ingenstans. Och det är att inte, inget svar är ett svar. Så vi skiter i Paris och sen åker vi dit över en weekend om det nu är så att vi vill åka till Paris. För det vi känner just nu, ni har ju hört Mister klaga i bakgrunden. Nej. Klart. Det är livet där på en bilväg till Niss. Vad säger han där nere va? Som sagt, han vill till Niss. Och vi vill nog ner till lite varmare breddgrader just nu. Vi är ganska less på det här ruskiga, gråa, regn, blåst, allt sånt där. Vi vill ha lite mer liksom Rivieran, erkänner vi säga, och typ Alperna. Jag har aldrig varit söder i Sverige utan att det antingen blåser storm eller spörregnar. Och jag kan säga er, det håller i sig. Du blir inte blöt eller så va? Tyst. Och jäkna sitter där, vad händer? Så vi tänker att vi kommer brassa ner dit så fort vi kan. Men vi har några destinationer vi skulle först vilja åka till. Så vi tar oss dit. Men nu ska vi njuta av våra macka. Can I please get an egg? Säger man så? Eine äggbitte. Eine äggbitte. Danke. Oj, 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 vad fint. Skål. Men älskling, är du hälsosam och grejer idag igen? Så något grönt också. Dish number dos den. Det är ju inte de tvårätter, det blir ett efterrätt. Med kaffe efterrätt. Nu har vi suttit och pratat om det här en liten stund. För att kollar man på många andra medieprofiler, youtubers eller liknande. Alltså jag hade jättegärna åkt på en all inclusive resa till Kreta eller till, inte vet jag, Korfu. Nej, det brinner det. Ni förstår vad jag menar. Men alltså det här, att få liksom åka runt i bilen, stanna när vi kör, för det kanske inte är den charmigaste rastplatsen jag varit på hela mitt liv. Men liksom, vi har det jättebra. Alltså det är så här, jag tror inte ni förstår hur mysigt det här är. Och sen så precis samma sak som när jag var i Australien. Man lär sig uppskatta det lilla. Alltså så är det verkligen. Att, ja men, nu har jag ju till och med folk att umgås med. Då var jag också ensam lite. Sen så lärde du känna några brudar. Men det var ju också det här, liksom att det är jätteskönt att resa själv. Du bestämmer själv när du vill äta, vart du ska bo, allt sånt där. Men det som nog är allra jobbigast är i slutet av dagen när man ska äta. Äta middag är, det är jobbigt, det är liksom tungt ibland. Jag ska äta lite middag och dagen till ära, nudlar. Nej men spartanska, man uppskattar det lilla. Och det, jag älskar det. För att man, när man kommer hem efter sån här resa och fått sett jättemycket saker och liknande, då kommer man ju tänka tillbaka på de här sakerna. Istället för, åh, kommer du ihåg den där buffén? Självklart jag minns buffén. Men kommer du ihåg när vi åt nudlar och gjorde äggmacka bredvid typ autobahn i Tyskland? Det är ju skitkul.
Nu skulle vi lägga till sån här liten italiensk musik här när vi sitter och äter. Tänk att vi snart kommer vara i Italien och kunna äta lite god pasta faktiskt. Det behövs inte så mycket för att man ska ha det så bra. Kolla, då sitter jag också och kampar där och lagar mat. Titta, de sitter ju också och kampar där borta. Fasen vad mysigt alla har där. Skål på den. Den som någonsin tänker fortsätta klaga på mina gulliga skålar från Ikea. Jag har gett upp. Ja, bra. Bara accepterat. Thank you. Lite kaffe till dig, varsågod. Nu står jag för desserten. Tack. Bullar. Jag har ont på bakat tyvärr. Jag bakade inte du när jag lagade lunch. Nej, jag bakat väl inte. Nej. Inte bra. Inte bra, skäms på mig. Här ser det ut som ett ställe där man kan tanka i alla fall. Jag gillar skyltarna ändå. De är väldigt tydliga. Och det är billigare dieslar än Sverige. Nice! Kolla, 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 kolla. Om jag ska vara helt ärlig med varför jag inte har tagit mig ner i Europa och rest runt och roadtrippat är det här. Jag tycker det är, alltså jag fattar ingenting. Jag blir typ jättepanikstressad, så därför känns det skönt att ha någon med sig. Det är punkt 13. Jag tror det är punkt. Ja, det är 13. Kanoner. Va? Står du på svenska? Ja. Nej men gud, vad behagligt. Tack, tack. Wow. Alltså det här var ju jättebehagligt. Om det var så här enkelt då, varför har man inte gjort det här tidigare? Nej men kolla. Här står det ju färdig hink så man kan tvätta rutan. Jag tvättar rutan, ja. Vi har ju så fruktansvärt bra, alltså typ. Ja, det tycker jag också. Varför finns det här i Sverige? Men har du ingen ratt på bilen eller? Hur mycket plats som helst. Hamburg, det är en bra stad. Fan, jag lärt mig nu. Hur mycket som helst. Det är den där som kom bilen. Nu behöver vi ha ett seriöst prat. För så här, jag känner bara hur mycket i de här vloggarna så har det blivit väldigt mycket så här resevloggar helt enkelt. Det har varit mycket bilåkande och liknande och det är för att vi försöker ta oss ner i Europa innan vi liksom kan väl parkera, hitta våran spot, stanna några dagar. Resan dit är ju den långa helt enkelt och det är därför man inte vill göra korta roadtrips liksom ner i Europa utan du vill hellre kunna ha så lång tid som möjligt. Och jag ska erkänna och säga så här, alltså det kommer låta så hemskt men alltså jag luktar så äckligt. Alltså det är så hemskt så jag behöver verkligen ta en dusch. Och samma sak med Mister. Så vi har precis sprungit in typ ett badhus eller någonting och frågar ifall det är möjligt att vi ska kunna få duscha. Och vad sa de? Om vi vill betala 35 euro så får vi 35 euro? Ja, men det, de vill inte ha in bara duschgäst. Då fick vi spa och hela alltihopa. Okej, Då var det 35 euro. Ja, sure. Vad känner vi då? Var det fint där inne? Fin helvete. Alltså en dusch är inte liksom, det är inte värt 35 euro så här är det bara. Nej, jag är ju spåsug, jag vill bara dusch. Jag vill bara få liksom lukta lite gott känner jag. Jag får sån flashback till Australien just nu, du vet så här. Jag bara, alltså jag har aldrig sett så äcklig ut i hela mitt liv som jag gjorde i Australien. Och jag känner så här, jag vill inte att du ska uppleva det här. Ändå så jag bara ja, du bara, Kattis, du börjar lukta lite. Nej. Nej, men så att vi har kollat upp ett nytt ställe nu som vi testar att åka till. Och är det så att de inte säger det, då får vi använda vårt dricksvatten och bara blaska av kroppen. Gilla läget. Alltså det är ju torrschampo för livet. Det är en annan version av glamping. Ja men verkligen. Hej. Tack. Folk är alldeles för bekväma för att göra som vi gör. Jag tror det faktiskt. Fan, folk tror att vi är fattigrappar som håller på att leta badhus och folk får duscha. Men det är så här det funkar när man tar camping. Välkommen till vårt liv. Ja men alltid tar man in på en camping. Men det har vi liksom inte tid med. Då är det lättast att åka till ett badhus, tja, få att duscha. Alltså bala. Det bästa vi hade gjort var att vi skulle ha duschat igår. Ja. Vi skulle ha gjort det. Alltså då hade vi prioriterat det. Då hade jag helt glömt bort det här med att man kanske skulle duscha. Ja, vi kan ha sett gymkort, Nordic Wellness. Tja, tja, vill jag duscha bara. Ja, nej, men alltså hade vi haft ett sånt hade vi kunnat gå in var som helst. Kanske det vi ska skaffa då. Ja, men Nordic Wellness är det jag. Då kan jag duscha på Malmö. Ja, det var ju dumt. Vi är nu på ställe nummer dos och kollar ifall vi skulle kunna jäkna, kom! Ifall vi skulle kunna duscha här. Vi är vid ett badhus. Men
Varför vi liksom behöver hitta duschar är ju på grund av att vi inte har med oss någon slags campingdusch av något slag. Men grejen också är att vi ska egentligen passa på att duscha när vi är på camping och liknande. Och vi har inte bokat någon camping för ikväll, så det var därför vi fick lite så här lätt panik nu när jag bara... det här är illa. Så vi har faktiskt hittat en camping. Så är det så att det här stället inte tar emot oss för bara, alltså det känns ju onödigt liksom, en dusch för 350 spänn. Alltså det funkar ju liksom inte. Självklart vi kan lägga, ja, men 10 euro åtminstone. Men nej, man vill inte lägga för mycket på en dusch. Men jag passar på att jäkna pinkelinkar medan Mister springer in och kollar ifall vi kan duscha här. Annars brassar vi vidare till campingen och ser ifall vi ens kan få ta oss in på camping. Alltså det är så oklart. Hör ni hur oklart det här är? Välkommen till roadtrip spontaneous as AF. Vad sa du, sa du? Nu ska vi få lukta gott. 4 euro och fixa en dusch för mig. Jag ska inte låta som att vi är värsta så här budgetjägarna. Förstår du? Jag typ så här, prisjakt, var inte den billigaste duschen? Vi kan gå på en camping för 1 euro, men 4 euro betalar jag lätt för att få gå till ett badhus och bada. Inga problem. Det är så jävla värt. Nej men alltså 50 spänn för ändå att få gå och bada, det är ganska billigt tycker jag. Ja, ja, men det här, det undrar vi dem. Shout out. Alltså, jag luktar gott. Lukta på mig. Nu känner jag igen dig. Jag känner igen mig nu, tack. Nej, alltså det var på bristningsgränsen. Imorgon, då hade jag varit liksom... alltså, det hade inte varit acceptabelt överhuvudtaget. Men nu måste vi faktiskt leta upp en matbutik. Vad var det vi skulle ha för någonting? Ska dricka. Ja, dricka. Det var det vi skulle ha. Ja. Perfekt. Alltså, det här är en sån mysig liten... kan man kalla det för by? Det är så många fina hus här. Det är ju det här som är charmen med att just åka runt, se vart man tar sig, man har sina huvudmål, sen ser man vad som händer under vägen. Och skulle det vara så att vi behövde ta in på en camping, då hade vi gjort det. Men nu kan ju vi liksom leka det här campinglivet vidare. Nu är vi liksom fräscha, då har du bara hittat campingställen att stå på. Det är skitkul! Och sen så, alltså för att ta över det liksom lite från när jag var liten, då åkte vi gärna in i små byar och sen letade vi efter en skylt där det stod Zimmerfrei, alltså rumledigt. Då är det typ så här gamlingar, vi bodde alltid hos en liten dam i Nyndorf som var så så fin. Men grejen är att jag tror att hon är borta, så jag blev jättedeprimerad, eller ledsen i ögat helt enkelt. Men här har vi matbutiken. Här har vi pennybönor. Alltså man ska ju inte gå in i matbutiken när man är lite smått hungrig. Men jag har klagat på att jag är fikasugen, så att jag hittar kakor precis. Fångsten än så länge. Snyggt. Nu så. Ja, vi jobbar oss framåt helt enkelt. Nu kan jag säga er, så här fylld som den här kylväskan är nu, har den aldrig i hela sitt liv varit. Ska jag vara ärlig så vill inte ens jag berätta för er hur mycket klockan är. För den är för mycket för oss att fortfarande inte ha kommit fram dit vi ska. Jag vill inte räkna på hur många timmar vi har spenderat i den här bilen. Vi har suttit i bilkör, vi har fått tagit omvägar, vi har tagit pauser. Ingenting blir någonsin som jag har tänkt mig. Men vi ska försöka fortsätta köra och försöka ta oss till den här platsen som jag har förväntat mig att vi ska ta oss till. Och försöka att inte tappa humöret. 6.5 hours later. Jo, men vad tror vi? Jag vet inte, plötsligt ställer jag sova i alla fall. Plötsligt blev det mörkt. Då gör vi det här i mörker igen då, hjärtat. Välkomna in i tältet igen och till min lilla avdelning, spot, eller vad ska vi kalla det för. Medan Mister springer runt där utanför som vanligt så sköter jag helt enkelt inne i tältet. Och nu är det faktiskt så roligt som att vi har skaffat flera karbinhakar. Så att då kan vi helt enkelt hänga upp våra ljusslingor lite bättre. Men varför jag pratar väldigt tyst är på grund av att på den här parkeringen som jag nu letat upp, alltså jag skulle vilja utnämna mig själv för typ proffssökare utav parkeringar. Alltså typ så här, inte campingar utan det är offentliga parkeringar fast typ på en gård där bönder typ hyr ut sina ytor för oss turister. Alltså för en billig peng. Vi betalar typ 2 euro för den här parkeringen, vilket är ingenting jämfört med typ campingar för typ så här 50, 30, 40 euro. Så jag är supernöjd över det här och det ligger och sover jättemånga andra människor runt om oss. Så vi försöker göra det här så snabbt som möjligt så att vi kan få gå och lägga oss så snabbt som möjligt. Alltså helt ärligt tror jag att vi precis satt upp det där på rekordtid. Ja, men alltså, det här gick så fort. Och sen har vi alla våra
Ni har funna grannar stående där borta. Ärlig fråga nu, mister, innan jag lägger på den här vloggen. Mm. Kan du tänka dig att det var idag vi körde ifrån Sverige? Mm. Det känns som att det är flera dagar sedan. Precis. Ja. 92 mil hit. 92 mil? Ja, 10 timmar och 11 minuter. Har du tagit för oss? Ja. Har du tagit 10 timmar? Och 11 minuter med kön där i... Oh my god. Ja, nej men ni förstår. Så här, vi jobbar ju oss neråt i Europa. Och jag kan säga så här att det tar längre tid än planerat. Men jag känner redan nu, alltså det är mycket varmare. Jag tror idag är faktiskt första natten jag inte kommer sova i underställ. Vilket kommer vara så skönt. Men när vi ses nästa gång i vloggformat så hoppas jag att vi är på lite trevligare ställen. Lite varmare breddgrader. Vi får helt enkelt se vart. Och vill ni ha lite... Vi har ingen aning. Nej, vi kanske stannar här. Vi ser ju inte ett skit, så vi har ju ingen aning. Men, vill ni följa oss i realtid eller liknande vart vi befinner oss, lägg till mig på Instagram eller typ Snapchat eller liknande. Det hjälper mig otroligt mycket ifall ni ger mig en tumme upp. Ifall ni tyckte om den här videon, give me a thumbs up så blir jag super, super glad. Tryck även på prenumerera om ni vill. Men, vi ska hoppa in i tältet, sova några timmar och sen ska vi gå och kolla på lite coola slott och byggnader imorgon. För det är det som nämligen ligger i närheten där vi är just nu. Så! Jag hoppas ni får en fortsatt underbar dag. Och tills vi ses nästa gång, glöm inte, var dig själv, älskar dig själv alltid. Även fast livet kanske inte bjuder på spontana övernattningar på parkeringar du aldrig vet vart du är någonstans, så är life good. Glöm inte det. Puss. Love you. Bye. Vart är jäkna någonstans? Jävla kolla stjärnhimlen.